Så, nu kanske det är bäst att slå på mixerbordet. Välkomna till dagens sändning utav Farming Simulator 22. Som vanligt heter jag Martin och kommer från Umeå. Vill du prenumerera på min YouTube-kanal, då kan du trycka på prenumerera-knappen. Då följer du mig på min YouTube-kanal. Och glöm inte att trycka på ringklockan. Nu tänkte jag att vi skulle hoppa in i Farming Simulator 22. Och se vad vi ska hitta på för någonting denna dag. Vi ska gå in där till att börja med. Nu ska vi se vad vi ska handla för maskiner och sånt. Vi ska se. Jag tror vi ska ta ett banklån också. Tror jag vi ska ta göra. Låna upp lite granna. Så vi har råd att handla lite. Och sen måste, oj vad jag måste betala igen. Låna. Jaha, där gick det tvärstopp. Nu ska vi se. Vi ska in och köpa. Nu håller jag på att fundera. Vad håller jag på att fundera på? Ja, det var ju en bra fråga. Ja, vi ska kolla.
Inte där. Där då. Det där. Håller på att fundera hur man ska ge vatten åt alla djur. Det har inte jag kommit på ännu. Fält 9, vart tar vi den då? Fält 4. Fält 23. Fält 57, vart har vi den då? Där ja. Ja, men där kanske vi ska ta. Och nu är det december, så nu kan det nog falla lite snö.
Här har vi Håkan som ska. Som ska göras. Det lär att ta lite tid.
Det är fint väder, soligt ute. I december månaden.
Ja, välkommen så här långt. Storåker. Thank you.
Tror du tid att skumpa runt här på den här åken? Men det är ju bra betalt. Så.
Där sprang det ett rådjur.
Så vänder vi på traktorn. Snart kommer tåget förbi igen.
och det är inte så långt kvar. Hej tåget. Thank you.
börja minska sakta säkert. Men det tar lite tid. Det är precis som att klippa gräs. En tank har vi, halva tanken.
Och så snurrar vi runt, runt, runt. Thank you.
vet inte hur många gånger tåget far förbi. Och kråkorna de flaxar och flyger. Go.
nu kommer tåget passerandes förbi igen. Halv elva är klockan. Lägga in backen.
och backa. Snart är vi färdiga. Runt igen.
så lägger vi in backen. Och lägga in backen. Backa.
Och så rör ut armen. Snart är jag klar. Inte så mycket kvar på den här. Så backar vi.
Kom. Så vänder vi. Oj, oj, post, post.
Så lägger vi in backen och så kör vi runt den här igen. Snart är jag äntligen klar med den här.
Och sen lägger jag min marken. Thank you.
Så där ja. Ska vi se. Då åker vi till gården. Jajamensan, tyckte du om den här videon som du satt och kollade på? Då kan du klicka upp en tumme. Tycker inte du om den här videon, då trycker du ner en tumme. Och sen så kan du följa mig på Instagram, så då letar du upp mig på Instagram. Sen följer du mig. Nu tänkte jag ta och tacka för mig. Och sen får vi höras. Bye bye.